se dig här äntligen. Åsa Torstensson. Det låter som du aldrig har varit i bussen. Det tog väl ganska lång tid att åka bussen hit idag. Det tog väl ganska lång tid att åka bussen hit idag. Ja, det kanske det gjorde. Det reflekterar jag inte på, men det, eftersom jag var på logistikmässan så var det det som var möjligt för mig att ta. Hade det inte gått snabbare med snabbtåg? Det hade det absolut gjort. Medgav ministern, men det fick alltså bli buss till Borås idag. Inbjuden som hon var av kommunledningen efter hennes snart bevingade ord från förra veckan. Jag måste ställa frågan högt. Vad ska göteborgarna göra i Borås? Undrade Åsa Torstensson i samband med att hon kritiserade de rödgrönas förslag om höghastighetståg mellan Göteborg och Borås. Ångrar hon sitt uttalande idag? Alltså jag blir orolig när det blir ett fokus på som bryts ut ur sitt sammanhang. Och naturligtvis ångrar jag i det sammanhanget av den anledningen, eftersom man uppenbarligen väljer att bryta ut kommentaren ur sitt sammanhang. Hela kommunledningen möter upp idag för att presentera Borås lite närmare för infrastrukturministern. Du är välkommen till stad vid Viskans strand, där vi med omlandet vill knyta band. Vår stad är positiv och bjuder gott liv. Vi vill vara ett exempel för vårt land. Kommunstyrelsens ordförande i Borås hade inte så mycket att säga i sakfrågan, alltså snabbtåg eller inte. Det är mer synen på Borås som stad som han vill ändra. Jag ska gärna vara den första att erkänna att vi länge såg oss själva som offer för omständigheterna. Det regnar inte ens idag. Det regnar inte ens idag och textilindustrin har repat sig. Den har liksom sagt att nej, men vi får leva med nya förutsättningar. När man la ner regementet så har vi nu istället fått en spännande utveckling där. Är det första gången du är i Borås? Nej du, jag är ju i min hemregion så att jag har varit i Borås många gånger. Hej. Vi har inte lite för kaffe. Ja, jag ser det.